gå med nu? Ska han få känna någon? Kan jag vill också då? Ja, kan jag gå med? Ja, så häng med om du vill. Det kanske vi hänger med allihopa. Ja, det är möjligt. Mm, om ni vill. Ja, det får du. Du, jag bjuder in dig. Om Thomas får gärna komma och vill också. Filmar han nu eller? Vill du ha vatten, Thomas? Det är bra. Kanske du vet inte vad det är. Jag känner då ikväll på vad som händer. Jajamän. Ska vi ut och höra på musik och grilla? Grilla? Jajamän. Det är nog bäst. Jag var ute i hårdväll och kollade läget.